hjälp. Det är så här varje gång ska jag ha för extra nummer. Jag vet inte. Fundera på när du sjunger sista stycket kanske blir lite applåder och sånt. Om ni vill höra någonting från dagens program eller kvällens program. Säg till efter this no business like show business. Då kör vi! Thank you.